gör med djuren nu när allting för jag står på själv? Va? Det skulle ju skötas, du sa ju att du skulle sköta om ett för mig, ska jag göra det också? Ja, kan du svara då? Kan du inte säga något? Håll tyst med dig, jag står inte ut med din knator i tjock! Ja, men det var för hjälp. Förbannad kärling! Du skulle väl hjälpa mig någon gång, men det hjälper mig aldrig. Jag är trött på dig nu, för fan! Håll tyst, kärring! Håll tyst, kärring! Håll tyst, kärring! Kärring! Fan! Gud! Satan!